Smarfen här och jag är tillbaka med en Tech It. Del 5 tror jag det är. Ja, det borde vara del 5 det här. Och i det här avsnittet tänkte jag att vi ska visa basic av tubing. Yeah. Så i förra avsnittet så visade jag hur man gjorde piping, basic piping och redstone engine. Och hur de funkar så. Och nu tänker jag visa tubing, vilket är red powers pipes kan man säga. De är väldigt lika men också väldigt olika. Så att jag tänker byta ut hela det här systemet och göra om det till en red power med tubes. Så ja, och för det behöver vi göra massa, jag tror det är phenomatic tubes. Det är jättesvårt att uttala, men jag kan kolla. Tube. Phenomatic tube, yes. Så sådana behöver vi. Och det är egentligen som buildcrafts, stone och cobblestone pipes egentligen. Basic egentligen. Så det behöver för det är brass ingot. Och brass är mässing. Och mässing får man genom att smälta koppar och tin tillsammans. Och det går ju inte att göra i en vanlig furnace. Så att det vi måste göra, det är att hitta massa clay och göra om det till brick. Brickblock. Och med hjälp av brickblock kan vi göra en alloy furnace. Som kan göra att vi kan smälta flera saker samtidigt. Så vi kan få brass ingots. Så ja, yeah, jag vet att det finns lite clay utanför. Så vi går ut och hämtar det. Så man kan göra en bättre spade, eller ha en spade överhuvudtaget egentligen. So let's make a shovel. And let's find some clay. Jag tror det fanns här längst bort där massa, men ja. Så det här görs i brickblock och inte i bricks. Så man behöver ganska mycket clay, men inte jättemycket. Så att vi behöver nog 4 gånger 8 shotter minst. Så vad har vi? Där har vi. Gött. So let's take this shit. Sådär. Många vet nog riktigt hur Red Powers tubing funkar riktigt. För att jag vet inte varför. Det är lite mer komplicerat. Därför att buildcraft är lite enklare att förstå. Det är mer med pipes. Och det är själva pipesen som spelar av. Medan i Red Powers är det mer blocken som sitter ihop med pipen. Eller med tubesen som spelar roll. Så det kan vara lite förvirrande. Så jag fick visa så bra jag kan. Så vi kan lära oss. Allihopa. Så det här borde vara mer än tillräckligt. Let me up. Okej. Okay. Så det vi ska börja med att göra då är Fenmark tubes. Som sagt, de gjorde med brass ingots som man gör med hjälp av en alloy furnace. Det är väldigt mycket så i Red Power så är det väldigt mycket. Man vill göra väldigt många grejer för att få fram en grej. Yes. Det är annorlunda i buildcraft, så det kan vara lite komplicerat, så därför börjar jag med pipes. Okej, så då behöver vi smälta det här först, så jag kommer att smälta det och så hoppar vi fram tills jag gjort det. Okej, så där nu ska vi göra våra alloy furnace. Jag råkade räkna lite fel, jag vet inte hur jag tänkte där, men jag fick 7 så nu har vi i alla fall. Så vi kan göra 8 stycken brick blocks. Så där, och så sätter vi dem i en ugnform eller i en sån här form i alla fall. Så 8 stycken börjar man, 8 stycken block. Så då får vi en alloy furnace. Och en sån här går på kol som vanlig furnace. Det går att göra en elektrisk med hjälp av andra grejer. Men den duger precis som den är just nu. Så jag stoppar in den där. Så att här ser det mycket annorlunda ut. Men det är ganska enkelt. Här lägger min fuel som kol. Då. Här kommer det ut och här lägger min vad man smälter tillsammans. Så att vi vill smälta koppar och tin tillsammans. Så att vi får brass. Så det tar ungefär 20 stycken blir bra tror jag. Väldigt mycket väntande är ju sån här, men jag ska försöka spåra upp så mycket som jag kan. Så att sådär, nu kommer man smälta. Jag behöver inte spåra upp så mycket förresten när jag kommer på, för att vi behöver lite av det här för att det ska bli bra. Men för att vi smälter det här och så kommer vi få brass ingots. 4 stycken får vi, så det räcker mycket väl. Okej, så behöver vi glas tror jag lite här. Ja, här har vi glas. Så att det är väldigt, väldigt basic när man har det här. Det är precis som i buildcraft. På sidan har man, och i mitten har man glas. Och då får man phenomatic tube. Och ja, de är fina. Jättegoda. Ganska snygga tycker jag. Kanske inte lika coola som andra, men funkar bra. Så i alla fall phenomatic tubes. Och vi behöver en sak som skjuter ut dem här. För att om man tänker så här systemet med pipes, så har de ju sådana wooden pipes och sen en motor till det. Eller en engine rättare sagt. Men i Red Power så behöver man en transposer heter det. Vilket suger ut items när de får en redstone signal. Så det är ungefär samma princip. Man byter bara ut wooden pipe mot en transposer.
och en engine mot en redstone-signal. Så det är ganska enkelt. Så nu behöver vi göra en transposer då. Och en transposer är ungefär lika rätt som vi gör som en engine. Så vi behöver göra en piston först. För lite redstone. Vi behöver lite iron har vi inte på oss nu. Sen behöver vi lite trä och sten. Och det har vi på oss. Så ja, då gör vi en piston. Så där och sen är det bara med en piston i mitten, en redstone längst ner, trä på sidorna, ja, så. Och sen sten på resten. Så får vi en transposer. Vi behöver, vi behöver en, två, tre stycken sådana. För vi kan ha en kista sådana som bygger det. Så vi behöver tre stycken. Så jag har spelat upp det och gjort dem. Och så där nu har vi. Tre stycken transposers, så vi kan börja sätta ut dem. Vi får ta bort allt det här. Ett tips, om ni tar bort en engine så kommer den att resettas i sitt blåa status. Men tar man bort den här kommer den vara kvar gul tills man powerar den igen. Så det är rätt bra att veta. Vi behöver ändå inte den här just nu. Så vi tar bort allt det här. Lite onödigt, men ja. Så nu är Buildcraft borta från det här, så sätter vi till red power. Så behöver vi sätta ut transposen. Så här. Och sen den här till, vi kan göra en kista direkt faktiskt. Give me a chest. Jag behöver inte göra så, vi kan göra en dubbel chest bara för att vi har tillräckligt med inventorn. Sådär, och sen kan vi ta den uppifrån för vi är lata. Sådär, den här kan vi ta bort sen. Men ja, de här måste vara vinklade på rätt sätt för att vi kan pumpa ut på rätt sätt. Så den här också faktiskt, så. Och de här är vinklade helt fel allihopa, så vi måste fixa det här. Hur gör man det då? Jo, med en screwdriver. En väldigt, väldigt enkelt en screwdriver. Mycket lättare än att göra en wrench. Så man behöver bara en pinne har vi där och en iron. Så får vi en screwdriver. Väldigt enkelt, väldigt enkelt. Så den här sån kan vi högklicka för att få den upp dit där vi vill ha den. Så vi vill ha den så att den pumpar med den här grejen här nere. Så att den pumpar ner den, för det är där de kommer poppa ut. Så pumpar in där och poppar ut där. Och lika så här, sån här, ja där fick vi den rätt. Så, nu pumpar den rätt. Och den ska vara. Så, nu pumpar den rätt. Sen ska vi bara sätta till de här Fedmatic Tubes på samma sätt som Buildcraft in på ovansidan. För att det blir rätt. Men ja, nu händer ju ingenting nu sen kan ni göra. Det händer ju ingenting, jag åker inte in eller någonting. Nej, det är för att de här behöver som sagt en redstone signal. Och man skulle kunna göra en klock som är bara går runt och runt och runt. På gammalt Microsoft, men eftersom det här är techigt så finns det ett mycket bättre alternativ och det är att göra en timer. Och en timer kan vara lite svårare att göra, det är lite mer komplicerat, men det borde gå bra. Så att vi behöver massor med cleanstone. Cleanstone, vi behöver cleanstone för det här. Jag tror vi har det här. Nej, då har vi det här. Nej, det börjar smälta lite alltså. Så det borde gå bra tror jag. Ja, vi hade lite där. Ja, det var jättebra. Men om vi har cleanstone, då behöver vi göra det till stone wafer, då är det heter med. Inte kommer ihåg rätt så vet jag inte, men Stonewafer behöver ju inte göra det, eller för att få fram sådana behöver man smälta cleanstone en gång till. Så man först, smälter först från cobblestone till cleanstone, och sen från cleanstone till Stonewafer. Som vi behöver för att göra en timer. Vi behöver ganska mycket redstone för det här, så att vi kan ta in dem. Vi vill dock inte smälta allt, vi behöver lite. Så, där får vi i alla fall Stonewafer på ganska mycket per, för två stycken per cleanstone jag tror vi behöver ungefär. 6 stycken, 8 stycken, någonstans runt där, så vi kan vänta få 6. Tror jag, för jag tror man får fler stycken på ett moment. Okej, sådär. Så det här måste vi göra olika sorter av, så att jag måste sätta en särskild formation sen, men det måste vara en särskild wafer för att det ska bli bra. För annars får man helt andra block, finns det 1000 olika, finns XNORGAY. Norgate, jag kan inte så mycket om det där, men det finns jättemånga olika redstone-grejer som jag kompressade ihop till en litet format som verkligen hjälper jättemycket. Men det vi behöver nu, det är redstone wave, jag vet inte faktiskt vad de heter, men det är i alla fall sådana här, man har tre stycken sådana och sen tre stycken redstone på, då får man en stone wire, ganska enkelt. Så vi behöver tre stycken sådana. Sen behöver vi två stycken som inte heller vet vad de heter, men då sätter man dem korrekt, så är det en, två, tre och sen redstone D. Ja, och då får man Stone Anode eller Anode, eller jag vet inte. Ni kommer ihåg varför jag kommer ihåg, för det är jättekonstiga namn. Stone Anode, eller Anode, jag vet inte. Fall det, och sen behöver vi lite mer clean. Ja, där har vi lite mer. Och sen behöver vi göra, ja, som sagt, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men vi behöver ta bara så här. Och vi hade en redstone torch, men vi gör sådär. En redstone torch som får, då får vi en stone katod. Jag antar att det är katod anod, så det är ganska gött.
alltså katod, anod och wire. Och sen slutligen behöver vi också en sista grej. Som är en stone wafer längst ner, en redstone torch i mitten och en cleanstone också upp. Och då får man en stone pointer. Så nu har vi egentligen allting vi behöver, så vi behöver sätta upp den här i den här formationen. Så jag har stone anode på sidorna, stone wire på den här formationen och stone katod längst ner. Stone pointer i mitten och två stycken stone wafer på sidorna. Då får vi en timer. Och en sån här. Jag bara ploppar ner den här. Kommer den långsamt snurra av. Plopp. Plopp. Ge ut en redstone-signal när den slår i den där. Den kommer ut den på den här sidan. På den här sidan. På den här sidan. Fast inte på den här sidan. Så vi tar fram lite redstone. Ser ni här att den... Power out-tunnen. Och den kanske... Gör det långsamt så man kan högklicka på den och ändra intervallen. Så vi kan ändra till det snabbaste. Vi kan få den snabbaste. Så där. Där är den snabbaste. Och sen långsamt kan jag vara jättelångsamt. Ja, jag vet inte hur snabbt långsamt den går, men den går otroligt långsamt. Så man kan ändra exakt hur man vill ha den. Så om vi nu tar med den här och sätter ut den här borta vid våra transposer. Vi kan ta den vid kistan här. Eller ja, vi tar den vid kistan. Så man kan sätta den på väggar och så, man kan sätta den på tak, man kan sätta den på alla möjliga sätt. Inte just därför det där är en stone grej, men ja, ni ser i taket också, så det är jättebra. Så vi kan sätta den på väggen tror jag. Sen ska vi göra ett särskilt med den här pipen som jag borde ha tänkt på lite tidigare, men it's not too late, it's not too late. Så det vi ska göra med det här, det är först att vi kan... Ja, nu kanske du tänker, hur fan ska jag kunna få redstone upp? Det går inte att sätta på väggar. Nej, det går verkligen inte. Och därför ska vi göra en bättre redstone som heter redstone... Vad heter det? Det heter... Red alloy wire heter det. Så för det behöver vi redstone såklart. Och vi behöver också koppar eller iron. Jag tror jag kör på iron nu faktiskt. Så vi... ja, jag hade inte iron, men jag tänkte på det. Men ja. Och det enda man gör det är att man tar en alloy furnace igen. Här har vi det. Där klart. Bra. En alloy furnace. Och sen behöver man redstone. Och iron ingot. Och då får vi red alloy. Very simple indeed. Så en alloy furnace är egentligen bara gjort för red power. Men den är väldigt bra på vad den gör. Så vi behöver tre stycken red alloy ingots för att kunna göra red alloy wire. Vilket är egentligen som en bättre redstone. Det är precis samma sak, bara att den kan gå på väggar i taket. Den är mycket bättre helt enkelt. Så vi bara kan få det här. Come on. Come on. And there we go. Så bara sätter man den på den här enkla formationen så får man red alloy wire. Det behöver också installera tror jag. Kolla här om vi går wire. Ja, så kan man ta dem här och installera dem med hjälp av olika wool som inte connectar med varandra. Det är lite som stone pipe och cobblestone pipe. Så väldigt användbart. Så vi nu tar den här och för att vrida på den här. Vet inte om man kan göra det med screwdriven. Nu kan man. Och sätter vi den... Så sätter den så. Nu ska vi dra den här. Så att den får en signal. Rakt in i transposen. Vi behöver flytta bort det här blocket också så himla mycket. Varför satt jag glas där från början? Jag vill att fönster kanske. Men så. Och sen tar vi ner hit. Och kommer connectas. Då kommer en signal. Och då kommer den suga ut det som det är. Så nu lägger vi in en massa kabelstön här i. Så kommer vi varje tick suga ut en kabelstön. Så jag ska såklart öka det här till. Eller sänka det här. Till kanske 0,7 eller 0,5 säger 0,45. Så jag får snabbt pumpar, men det är lite snabbt tror jag. Det här kan få allting att lagga sönder så att man vill inte ha för snabbt så sätter på 0,7. För det är mer än tillräckligt. Oj. Så det här är bättre på det sättet än pipe. Att det här pumpar inte in. Om vi lägger in dirt nu. Kommer inte pumpa in. Ni ser att bara, varför pumpar inte in? Jo, därför att det här är fullt. Däremot om vi pumpar in, tar bort dem. Börja pumpa in. Pumpa in. Jag kan inte prata ordentligt med det här. Så det är därför de här tycker jag är mycket bättre. De kan vara lite svåra att förstå, men mycket bättre tycker jag. Jag drar ner den här också. Kommer den här börja pumpa? Han har börjat pumpa. Ah, man kan inte högklicka på dem. Lite jobbigt, men ja. Ah. Så nu pumpar de här ut från den och den. Börjar den här också. Men nu tänker jag visa ett lite coolare grej. Som är ganska enkel, den är väldigt simpel. Och det är bara att man tar en Fenomatic Tube. Sätter en, har ingen redstone kvar så jag kan inte visa det. Här är någon redstone. Yes.
Så tar man Fenomite Tube och en Redstone. Då får man en Redstone Tube. Och det enda den gör det är att den... ja, den får med Redstone. Så vi behöver göra ett par av dem. Mer Redstone, bara ändå mer. Vad dum jag är. There we go. There we go. There we... Nu blev jag yr. och sen får vi ta... kanske 4 stycken. Så vi nu tar dem här och tar ut dem där. Ja, nu kommer det inte någonting som inte är connectat med timern, men om vi gör... ja, vi tar den så. Så den här, så kommer den. No? Ja, vi måste antagligen flytta den här lite högre upp, den connectar inte. Då gör vi det. Not a prob, not a prob. Däremot är den inte vinklad rätt, så vi får ändra vinkeln, oj. Så. Nu börjar jag ge signal. Men den gör fortfarande ingenting den här. Strange eye. Hmm. That's very strange indeed, yes. Men om vi flyttar ner den här hit så jag bara kan visa i alla fall. Vi gör så här, sen tar vi vanlig redstone bara för att den... Så ser jag att den blinkar i alla fall. Jag vet inte om red alloy passar med den här eller inte, men den... Ah, ja, tror det skulle funka, men ah, ja. Nu vet jag för att de... leder redstone, vilket kan använda bort många, många situationer. Som jag kommer använda i framtiden antagligen. Fast vi behöver inte nu. Vi kan använda red alloy wire. Vi kan bara göra så här. Så. Och sen sätter vi... timern, vart tror du det är? Där. Gott, sätter vi det där. Och då kommer den här nu. Sen drar ner igen. Ungefär där. Pumpa snabbt. Så om vi nu lägger in... jag lägger in alla års bara väldigt, väldigt full inventory så jag får gå och lasta om det här. Med mina scientist stuff in here. Så vi kan ta brass här också. Nej, det är en ingot så vill vi ha. Ah, det är en fel grej heter den. Sådär, det borde ligga. Doga. Så tar vi det här. Allt det här så kommer det här nu förhoppningsvis funka perfekt. Ah, fint med allt det här. Det finns en grej som jag har för mig som kan vara lite konstig och det är att när en ibland pumpar in här så kan den pumpa in här så att det sättet att få bort det är bara att lägga in nej, det är nog förresten på den här. Nej, det är på induction furnace eller det kommer inte sen. Där var jag tvungen att lägga in här. Det kan jag ha fel men jag får inte vara så. Men nej, skit i det. Suger in alla de här så kommer den här börja pumpa ut alla ores vi har. In den här och när den är full här, ni ser att den pumpar riktigt otroligt snabbt. Så kommer den sluta pumpa som vi bara speedar upp där bara för att visa. It's pumping so fast! Jag tror inte att den missar en signal att den går på varannan. Ja, yeah, men vi sänker ner den här nu till. Oj. Så. Som vi nu kollar här så kommer den pumpa tillbaka in och sen kommer den pumpa mer. Så då kommer den klara, men däremot så fort den här pumpar in en 2-9 då för den hinner sen pumpa tillbaka den andra. Jag tror den lagras in till den här, men ja, så det är ett sätt att få det helt failproof egentligen. Så det här kommer då funka perfekt, ni ser här. Perfekt den här. Kommer på så här pumpar otroligt jättebra. Ja, om jag visar en grej, det kan bli ett eget avsnitt, men i så fall så tar den här delen slut här.